Jag klagar inte och anklagar ingen, men jag har också gett mig själv lov att vara som jag är. Jag kräver inte att man ska anställa mig som tränare eller idrottsmedicinska forskare här i Finland, fastän jag är utbildad till det. Men jag tänker inte ägna mig åt något avloppsjobb i 10 år bara för att ödmjukt förtjäna min rätt att vara finsk i helvete heller. Jag märkte att min röst ökade i styrka. Jag hetsade upp mig. Jag blir full i skratt när jag läser att den djupaste klyftan i levnadsstandard i världen går längs gränsen mellan Mexiko och Kalifornien. Skitsnack. Den största avgrunden finns i Wärtsilä när man kör över till Ruskiala. Där börjar tiggandet, smutsen, all världens jävla smutsiga paltor och tuberkulos. Amputerade krigsinvalider säljer oanvända vänsterskor på torget. Allt det här är sant. Och den tysta acceptansen av den här sanningen är du och alla rika finländare precis lika stora skurkar som jag. Marja satt tyst och såg ut att titta ut i sidospegeln på den smala, asfalterade vägen som blev kvar bakom oss. Jag kunde inte se hennes ansiktsuttryck. Ursäkta att jag föreläser, men det här är en stor grej. För stor för mig. Var finns moralen och kravet om att agera rätt? Hur långt sträcker det sig? Jag varken mördar eller misshandlar eller rånar. Men om jag hjälper till i sådana fall där staten eller någon rik person får en lite mindre lott och jag förtjänar mitt levebröd, då går jag med på det och sover gott. Punkt slut. Jag knäppte av Volvons radio. Idag på eftermiddagen intervjuades en finländsk expert om Östafrikas torka, hjälpprogram och svält. Men jag ville inte ha några störande bakgrundsljud. Det hade ju passat in i temat precis, sa Marja. Och jag lystrade efter tecken på att hon veknat.